fart. Här gäller att sikta rätt, ska jag tala om för er. Och det är lite svårt därför att det här underlaget är inte allra roligaste. Så det får inte kasta till med framtiden. Det handlar om någonting som inte behöver hända eller ska hända en sån här dag. Ja, det är ju så att det här är ju ingenting som man ska göra, bara gå upp och sätta sig på höjden och klämma iväg och tycka att det här är ju jättekul. Tyvärr är det allt för många ute i trafiken, så när våren och sommaren börjar har man inte åka och att man har kvar samma känsla förhållning som man hade när man ställde linan i höstas. Det är tyvärr inte så. Jag vet att det finns MC-organisationer som anordnar så kallad avrostningskurs. Pojken som har rostat under vintern, det är du som förare som har gjort det. Så se till att rosta av dig själv innan du blir ut i trafiken. Ja, vi fick se lite exempel på vad man kan göra då med lite far. Man försöker att komma rätt hela tiden och inte träffa kompisen. Kan vi vända blicken in mot mitten? Jag tycker det kan vara en god vana just nu. För en av de här våghalsarna ska nu ställa sig i mitten. Och de andra då förbereder sig på en kompisrätt. Det gäller det då att träffa rätt och inte träffa kompisen där inne. Och inte träffa den som kör heller. Där tillkryss är utan tecken med, det gäller att verkligen ha bedömt avståndet riktningen. Så har man då handen inte som sitter där och försöker se så oförändrat som möjligt. Och bland annat man ser dem framför när de kommer bakifrån har man ingen koll på överhuvudtaget. Jag vet inte vad man brukar tro att Lasse skulle ta med honom så småningom. Men sitta där i alla fall, det är ganska kul här. Som sagt var det här med att bedöma avståndet. Nu bör de få ha tajmat här på en sätt som gör att man ska lära vara rimligt brukar vara när man pratar om hur man gör. Då kan vi alltid säga så här, när du har en cykel du kan gå in bakom, sikta på bakskärmen och visa. Det är ungefär jämlikt. Ja, man kan ju ha så otroligt mycket roligt med motorcykel och hitta på de mest fantastiska saker. Under tiden de samlar upp sig då så ska vi säga då att de där MC-ordinanserna då som vi ser här nu då, de är ju då medlemmar i frivilliga motorcykelkåren. Och de har ju en mycket, mycket speciell utbildning som ni förstår som är klara här. Jaha, nu har man kommit att jämföra den här MC-ordinanserna. Jag har förstått, man kan inte åka stan om hur som helst utan då kan man ju runda och köra förbi kompisen och så runda bakom den. Ja just det, vi ser själva. Det är ett bra sätt också att träna det här med avståndsbedömning, gaspådrag och framförallt att göra en lagom sväng och undan manöver. Jag var inne på att berätta om frivilliga på cykelkåren. Så det finns faktiskt 39 stycken sådana här kåren i landet. Från Kiruna i norr till Hinner, Malmö i söder nämligen. Och frivilliga motorcykelkåren bildades redan 1929. Och de har en höjdhand och de har faktiskt inom kårerna så har man ett gammalt vandringspris som man kör om vissa tävlingar och sånt som heter Havsbrottsminne. Det är någonting man får traditioner vidare även här. Vad är det man åker på då? Jo, det är en Husqvarna, 250 kubiks motor, automatväxlad. Ja, du hörde rätt. Det är ganska enkelt att köra nu, det är bara gasen och bromsen. Men ja, det är inte hela sanningen, man kanske har lite mer grejs i huvudet. Tvåtaktsmotorcykel, årsmodell, ja, cirka 1980, så den börjar på ha sett ganska många delar av vägar och terrängavsnitt och cyklarna just nu. Men som sagt var, de är speciellt för det här. Ja, vad händer nu då? Har man gett sig in i bysvängen också, de här? Men flanka mellan? Jaha, nu förstår jag. Okej, de ska alltså krypa ihop på cykeln och så gå in under. Ja, det är nog ganska bra övning idag också, både för vigheten och för balansen. Det är också viktigt att man har koll på den.
När ni ute åker i trafiken så kanske ni ibland då också kan få se någon iförd uniform som står och dirigerar trafik. En del av de här, de har då en liten speciell utbildning som gör att de då även får faktiskt ägna sig åt att dirigera civil trafik. Och det är då exempelvis när ett järnvägskompani ska förflytta sig i ett samhälle eller någonting sånt där. Det är ganska bra att försöka hålla de flesta samlade på ett och samma ställe. Och då gör man det genom att helt enkelt ha några som ser till att några andra ska få stanna. Så att det är hela trafik. Det finns en del som har det som är speciellt. Har man slutat med byggnadsarbetare. Vi ska titta in i mitten igen för man har ställt upp nämligen några hoppramper. Och här kommer nu ett krysshopp. Vi såg ju en sån här kryssförkörning tidigare, men nu ska man också hålla koll på så man verkligen träffar den här hopprampen som inte är allt för bred. Och samtidigt ska man ha koll på sina kära kollegor runt omkring. Ja, vi ska lugna er alla er som nu blev lite förskräckta över när en i gruppen plötsligt bara gick omkull. Ja, det är inte så farligt som det ser ut. Det ingår faktiskt i den här uppvisningen. För de vill skoja till det hela lite grann vad det gäller detta med sjukvården. Hur får man tillbaka en kompis som har skadat sig? Och ja, naturligtvis så hämtar man en bår för att transportera vederbörande på. Sen hur man transporterar den kanske inte direkt står utmärkt i något reglement hur man ska göra, men alla sätt är bra som ni vet, utan de är riktigt dåliga. Jag vet inte om det här är ett riktigt dåligt sätt, men ändå. Och en motorcykel som inte vill fungera kan naturligtvis boxera bort, och det är det de ska göra också alldeles strax. Man tar fram sin boxerlina och sedan så hakar man ihop ekipagen. Det gör man på ett speciellt sätt, för den som sitter längst bak får inte knyta fast. För att skulle han gå omkull så är det inte så jättebra. Utan han kan släppa det här. Och se linan. Så löser vi alltihop den väg. Ja, så det kan man alltså göra. Jag vet inte om man var så här sugen på att ligga på gården i det här fallet. Men skulle man vara skadad på riktigt så kanske det är bättre än att inte göra någonting.
Och när vi tittar på de här så ska vi också betänka att underlaget för precisionskörning är kanske inte allra bästa. Det har varit stridsfordon som har varit där ute bland annat och dem. Och där började han på att samla upp sig hela gänget. Och då kan man ju avsluta med att säga att vi har just nu sett våra motorcykelordinanser ifrån hemvärlden på Frivilliga motorcykelordinanser.